God morgon. Idag är det fredag och alltså det är så nice. Jag ska bara fixa hår lite grann. Sen ska jag köra med Nellys mamma. Det är som att man måste vara på tiden och dagen. Vi ska jobba några timmar bara så det inte är så jättejobbigt. Och sen ska vi parta loss. Och det var väldigt snabb genomgång av dagens vad händelser och grejer. Men jag måste fixa hår eftersom att jag kan inte se ut så här när jag ska börja köra. Eller kan jag se ut när jag ska köra, men inte när jag ska jobba, för då kommer de och kommer där bara: Fredrik, hur ser ut som chaos? Du kan inte jobba med hår om du ser ut som chaos. Man bara, that's kind of true. Nej, men då har jag precis andningskört och det är jättebra. Liksom det var lite kärringstopp, lite motorstopp, men alltså vad gör damn 100 år. Vi får färg till jobbet nu och det ska bli fett nice. Jag är dock fett hungrig och ingen frukost, men jag gör damn 100 år. Smarrig. Jag var nöjd inne på Gott och grisen, Gott och huset, Gott och någonting. Eller jag tror det är Gott och huset. Nej, Gott och grisen. Och köpte den här. Jag har för mig att den är fett god. Men alltså jag minns fan inte. Men vad gör det om 100 år? Vi ska jobba nu fast det är bara 12-16. Det är inte någon jobbig tid. Sen ska jag bjuda Nelly på lunch eller mint. Eller vad fan vad du ska kalla det. Eftersom att klockan kommer att vara cirka i 16. Det är kanske för sent på lunch. Det är vidare, det är fredag när jag är i farten. Jag trodde jag skulle börja 16.00. Nej, sluta 16.00. Sluta till 15.00 när jag jobbar i 3 timmar. Det känns lite fett ovärt, men vad ska man göra? Man kan inte bara, nej, jag ska jobba för att jag trodde att jag jobbade 16. Vad är det? Nej, det kan man inte göra. Och mina produkter jag har med som jag har fått gratis, så man kommer fett nice. Får dock inte ta med mig dem hem. Eftersom att chefen inte skriver på mina utförsbevispapper, så skulle en vakt komma där och göra kontroll på vad vi har tagit med oss, för man får ta med sig varor, men måste finnas bevis på som inte snor. Och skulle någon finnas där och göra kontroll, så kommer det bli aja baja för Fredrik. Och jag ska träffa henne sen. Vi bestämde oss för att äta på, och gud, jag har sånt på min skärm och göra det. Vi bestämde oss för att äta på Ling & Foot & Friends. Och jag tänkte, och jag tänkte ta sidor. Men vem har glömt sin legitimation hemma? Men vad är det där med 100 år? Jag har min Fanta här så att. Och så skrev jag till en after work, för att vi tänkte gå till Larry's, men de bara, ingen after work på fredag. Man bara, ja. Så bara för att jag jobbar på en fredag så får jag inte ha någon after work, men ja, ja. Men vi är redo, vi har fått maten och ser ni hur gott, jag vet inte om det ser gott ut, alltså. Vad varmt det var, men jag är redo. Mat är gott. Ska vi ha citron? Men var är sin citron då? Citron? Okej, okay, jag hittade citron. Eller kanske... Nej, men vi faller på Ica och vi ska köpa lite saker till festen och parta loss. Det här har vi ska på. Servera ett nytt dörrsystem. Exakt, det är så det blir. Ja, men nu får vi se på väg hem. Vi är inte trötta, men de andra kommer inte för så länge. Så jag kan falla hela duschen. Eller får också duscha om hon vill. Men duscha, sminka sig och fixa. Och sen, just det, Siparina har ju neon. Jag trodde du fortfarande pratade med mig. Jag bara, vad fan pratar du om? Nej. Jag tänker vi kan gå över, vi bor ändå på andra sidan vägen. Nej, och så... Ja, och så Brina har ju fortfarande neonfärg hemma, säger hon nu, så vi slipper köpa det i alla fall. Så nice. Annars får vi ta målarfärg. Vi är hemma hos mig. Och Nelly har uppkopierat min sminkplats och kommer inte synas, hon har inte smink på sig. Nej, men jag tänkte dra mig en dusch i alla fall så att jag får någonting gjort i denna dag. Så önskar vi stort lycka till Nelsan Pälsan! Oj! Vi hade ju mina salsundra lampan, vad gör det här 100 år? Nelsan är klar! Fredrik är klar! Och Sabrina är inte klar! Men Fredrik är klar! Dish! Jag är jättefärdig, okej? Får vi sminka sig nu? Nej. Va? Mitt ljus! Nej! Ja, mitt ljus! Om ni springer här till mitt rum. Hon springer.
Ja, ah, men som sagt, jag och Nelson är klar, men de andra är inte klar, men... Men jag är i fall 100% klar och redo. This is the date's look. Den är lite, jag vet inte om han var inspirerad, men... Inspirerad av hashtaggen eller Ja, alltså hon gjorde det där. Och sen jag tänkte, ja, men jag gör något liknande. Men lite mera färg. Avancerad och snyggare. Och ännu mer färg. Ja, hon kan om hon vill. Mitt liv. Hon kan om hon vill, men hon vill inte. Hon försöker inte ens. Ser dominant ut i sängen. Ja, men han såg fett dominant. Han skrev send me some pics, baby. Men jag vill inte skicka bilder till honom. Jag är för fin för det. You're too innocent and pure. Ja, jag går i kyrka så jag skickar inte bilder till folk. Nej, nej. Oh, gud, jag ser ut som Baby Spice. Jag har sett bilder på dig, Fredrik. Nej, hon har sett selfies. Alla har sett bilder på dig, du. Nej. Jag visste inte att det var du som skrev. Det var jag som skickade. Jag trodde det var han som skickade till dig. Men ser du inte dominant han ser ut? Han ser ut att kunna mosen med typ sitt lillfinger. Men om man skulle be honom liksom choke me, då skulle han liksom verkligen typ sätta press. Och då skulle din nacke vara knäckt. Exakt. Vad vill du för choka? Men ser du? Och då skrev jag till honom, du ser fett dominant ut. Jag fick inget svar. Det har bara gått 10 timmar. Exakt 10 timmar. Och han var online för 21 minuter sedan. Ja, okej då. Det är så att we going on a trip, on a trip, on a favorite species ship, to get through the world, little Einsteins. Hon visste. Yeah. Vi är redo, vi, någon är för redo. Och se. Här. Ja, och så vill ni... Åh. Du, det ska ta också färg. Nej, hon var nej. Jo. Så här, vi är redo för Johan. Och återigen Fredrik took it to the next level. Cause she's the bitch. Oh. Yes, look at that nipple. Oh yes. Oh yes. Du är 30-åringen och 25 bara. 14 eller 12-åringen. Wow, party! Nej, chilla. Jag har precis köpt upp mina byxor. Vad gör du om 100 år? Jag måste vara här över dansen. Hundra år senare, men vi är redo för party. Ja, jag har din flaska här. Så att jag är redo, men vi är redo. Vi är alla redo, vi är alla redo, vi är alla redo, vi är alla redo. Vi är alltid redo för party. Grannarna hatar oss. Vad funkar bäst? Teamwork. Jag tänkte säga dildo, men okej. Okay. Jag tror alla grannar hatar oss. Vi bor i pensionärsområdet, men så kommer vi bara, hej party. Party, party. Men, ja, ja. Båda kommer. Party for everybody, dans. Kom an en dans. Varför du stönar? Nej. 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 Ja, ja, vi får bussa i alla fall. Puss. Men vi är inne på pulsen. Pulsen, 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 pulsen. Ingen annan taggar puls. Tagga puls då! Okej, det här var det. Och så har vi Lina här. Världens bästa Lin. Ja.
Det var såhär, Sabrina frös. Så jag fick hennes jacka. Hon har min fucking vit jacka. Men alltså den var så fett nice. Du vet att de senaste dagarna vi kan ha blåst. Då har den varit så nice. För alltså den där har tagit all blåst. För min rock klarar inte ens typ 2 grader. Man kommer där bara fan. Jag köpte en rock för typ 4000 kronor 3 dagar. Jag köpte du den här jackan? Du vet att jag har haft sådär sig i typ 5 man. Jag vet inte vart den är köpt om jag ska vara ärlig. We are going on a trip in our favorite place. Hudda och sabb. Vad talar snubbla då? Ja men alltså jag känner YOLO. Det är en fett nice dag, så ser vi så här. Alltså jag ska alldeles sova. Gumman här ska sova. I samma säng. Ja, i samma säng, vi ska mysa mysa. Men inte pucka pucka. Nej, kan hända om du vill. Det är lugnt. Men jag ska säga så här, puss och kram, tack för att ni kollade, puss.